Vi var här och fiskade gädda för ungefär en timme sedan och då både fick vi och hade efter abborre på gäddsakerna. Så nu har vi hämtat våra borresaker och ska se om vi kan få borrar istället på borresaker. Från land i skärgården som vi aldrig har provat innan, så det blir lite extra spännande. Men med tanke på att de högg på gäddgrejer och hängde efter och visade intresse så ska det bli sjukt kul att prova fiska riktig borre här. Och om vi får någon, för jag tror det kan gå ganska fint här, kan vi samtidigt visa för er hur vi gör när vi väger, mäter och tar kort på dem. Men för att göra det så måste vi fånga en borre. Ja, vad måste vi göra då? Jo, då måste vi ju ta en abborre. Och förresten så fiskar med Fredrik Julian också, han är här och gästar, så vi kör franska veckan här nu. Det blir nog kanske lite fransktalande video där, då får vi se sen längre fram. Bon, allons à la pêche. À la perche. Ja men det hör ni, det blir franskt idag, rakt av. Fred ska lära mig lite franska här nu, sen kör vi. Vi ska fånga en borre med. Under våren så har jag fångat riktigt många stora abborrar på den här monkeribben. Som sätter bara på 5 gram skalle, för vi kör i skärgården och det är typ 1 meter djupt här, max. 1,5. Så man ska inte fiska för snabbt med för tungt, så 5 skalle blir nog parfa. Jag börjar med en sån här Baby Dragon, riggad på en weedless offset-krok med en sån här 5 grams vikt här fram. Så det är lite specialriggat, men det är mycket gräs och skit här. Så jag tror inte det här är en nackdel alltså. Och såklart Jumbag, det vet ni vid det här laget. Det är den vi alltid kör med. Vi står just nu långt ute på en klippudde här. Och det blir väldigt djupt rakt ner. Men med väldigt djupt så menar jag inte att det blir väldigt djupt. Men det blir liksom 1 meter direkt vid kanten. Så man behöver egentligen inte kasta iväg så långt, utan det räcker liksom bara med att kasta ut en bit så här. Så långt du kan alltså. Ja, för land kommer ju där. Det är väldigt liten vik där. Men ja, så nu kör vi och tar en borre. Fisk! Nej! Fisk! Jag var fisk. Ja, fisk. Säger du behöver inte prata engelska. Nej, men alltså det är lätt att man kan inte bara byta språk så här och hålla på. Det är svårt. Men jag har fått första borren för dagen. Det tog typ bara seriöst, alltså typ andra kastet. Jag tappade en först. Vi var in lite längre och kameran. Och kolla vad häftig den var. Vilka fina färger. Ser du så här jätteljus och sen så här jätteskarpa svarta ränder? Ska vi visa hur vi väger och mäter den här då? Den är så himla stor. Men vi kan visa hur vi väger i alla fall. Det kan mäter menar jag. Mäter kan vi göra. Men vi väntar med vikten och det andra tills vi får en lite större. För jag tror vi kommer få det. Men det är kul att de är här. Och sen eftersom vi har med oss Fredrik här som är Perch Pro Angler, så har vi med oss en sån här Perch Pro mätbräda som är jättebra att mäta borrarna på. Den är liksom hård, det är inget så här skrynkligt måttband, utan en sån här mätbräda är verkligen föredra. Sen är det viktigt att man doppar den i vattnet här, så den blir blöt här på, så att man inte skadar fiskens slemskikt. Så nu är den blöt, så nu är det egentligen bara att lägga mätbrädan ner här på backen. Så, där ligger den stadigt och bra. Lägger man bara ner borren så här, så kan man hålla en hand på så den inte glider iväg och håller på att härja. Så tar man munnen mot plattan där. Och sen ser man 25 cm lång abborre, Tobbe. Men den har inte varit godkänd i Perch Pro. Nej, får inte jag vara med i Perch Pro nu då? Jag är ingen riktig Perch Pro än, jag måste ta över 30 först. Ja, det är en borre i alla fall, jag är glad. Så vi tar och släpper i den och tar en större då, så vi kan visa hur man väger också. Yes! Fransmannen kommer och levererar. Han har fångat en jättefin abborre nu. Nu går vi och tittar på den. Det är en gris. This one I changed a little bit the way I retrieve my bait. Instead of going on the bottom like you guys, I was cranking it above like a steady retrieve. Och nu är jag säker på att Fredrik vill ha ett foto på den. Så ska vi börja visa hur man tar ett foto. Och då tar jag bara min vanliga mobil så här. Nu ser ni att abborrefenan, den står upp. Men om den skulle ligga ner så här, så är det ett tips att man tar på gällocken och trycker där. Då reser sig fenan. Så vi tittar igen. Om fenan är nere så här, så tar man och trycker där och sen på andra sidan så reser den sig. Och då blir det mycket finare på foto. Och nu är det viktigt att man trycker på abborren så att abborren kommer i fokus. Och sen tar man en bild. Tittar vi. Nej, nu blir det på Fredriks ansikte. Trycka på borren där. Och så, jättesnygg bild. Då gör vi exakt likadant som vi gjorde med Adrians borre. Och den är så mycket som, ser ni munnen emot här. Och sen så tar vi klämmer fenan lite, det tycker jag ändå att man får. Och då skulle jag säga att den är nästan 41, men 40 cm är den i alla fall 100%. Fredrik, om du håller borren där, så tar jag den här kissekattkassan heter den. Och blöter så att inte abborrens slemskikt skadas. Fyller den med vatten. Och sen häller ut allting. Sen tar jag en våg här. Sätter den på påsen.
nollställer och då trycker man på tär så nollställs den. Nu gjorde jag redan där, men tär är nollställningsknappen. Man hänger alltså på viktpåsen och sen nollställer. Sen i med borren. Så ska vi se hur mycket hon väger. Gissa på 800. Nej då. 945. 945 gram! Så då får Fred ta och släppa tillbaka den. Det är ju jättefint. Yes. Good work, Fred! Yes. No! Han blev uppäten av en gädda. Vi släppte i abborren. Här kommer gädda och tog han. Där ser man alltså. Jag körde och släpade så här längs botten sakta. Jag fick lite hugg men jag tappade alla. Så kommer Fred där och bara changear om. Sätter på en Flatnose Mini och bara veva in så här statiskt liksom. Då kommer en stor borre och small. Japp. Jag har den borre. Stark den var. Jag bytte faktiskt en jerk, Tobbe. Vad sjukt, den är asfet också. Kolla här. Han har kommit och smält på vad heter det? Huvudet här. Det var ju rätt otippat. Jag trodde att liksom, vi skulle precis byta ställe här faktiskt och gå tillbaka till där jag fick första abborren. Den här får vi nog ta och mäta med, Tobbe. Och se om den är Purge Pro approved som min förra abborre inte var. Kör vi en liten snabbmätning här och kolla knubbisen. Det är ju en köttbulle som ligger här, Tobbe. Ja, den är Purge Pro approved alltså. 44. Nej, 34. Ni vet ju hur man väger dem och den här väger ju inte nytt PB liksom, så ska vi väga den här eller inte? Vad tycker du, Tobbe? Nej, jag vet. Ni kan det här nu, ni kan det. Vi tar och släpper i den istället, men det var en riktigt fin abborre. Tjock och fin. Så där då har man landat nytt PB här då. 4,2 kilo, eller alltså 4 hektar menar jag. Ja, någonting sånt där. Men vi behöver inte väga. Du vet ju, man kan också ta ögonmåttet på den. Det kan man göra. Det är 2,5 centimeter, Tobbe. Det betyder att han väger 2,5 hektar, vet du. Ja. Jajamän. Vi tar och släpper i den här i alla fall. Det gör vi. Och hoppas att ni har lärt er någonting. Och kommer ni ha gjort det, så trycka på gilla-knappen och prenumerera. Och följ oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Och så får du ha det så bra. Nu avslutar vi det här med en jättesnygg undervattensrelease på din borre. Det gör vi, för den förtjänar att få det från så fet och grisig. Så ni får ha det bra där hemma, så hörs vi. Tjena!